41, 47 eller 52 orton. Hur många milliliter är 5 liter? Så har vi A där. 5 liter betyder att vi har 5 multiplicerat med 1000 milliliter. Därför att 1 liter är 1000 milliliter. Så har vi 5000 milliliter. Eller 5 liter. Vet vi att 1 liter är 1000 milliliter. Så får vi 5000 milliliter också. B. 0,7 liter. Så har vi 0,7. Multiplicerar med 1000 milliliter. Så har vi 700 milliliter. Eller 0,7 liter. Säger jag på det här nu då. Så har jag 1000 milliliter. Motsvarar 1 liter. Så får vi också 700 milliliter. C. 15 centiliter. Centiliter. Då vet vi att 1 centiliter är lika med 10 milliliter. Så. Det vill säga 15 multiplicerar med 1 centiliter betyder det. Ja? Så har vi 15 är lika med multiplicerar med 10 milliliter. Så får vi 150 milliliter. Eller 15 centiliter. Då vet vi att 1 centiliter är 10 milliliter. Den här blir 1. Så har vi 150 milliliter.